Centrum, själva namnet Centrum uppstod när vi flyttade hit. LTGS har nu tagit sig till Centrumhuset här i Kiruna. Vi kommer ikväll undersöka den här butiken och vi har även fått tillgång till en lägenhet som ligger allra högst upp i den här byggnaden. Så följ med oss på vår paranormala resa genom Sverige. LTGS är nu på väg till delar av gruppens hemtrakter, nämligen Kiruna. För att undersöka en av Kirunas mest kända byggnader, nämligen Centrumhuset. Vi möter upp Johanna som är en av ägarna i familjeföretaget. Hon är den fjärde generationen som driver företaget Centrum J.V. Lindgren AB. Ja, vi är ju dels från 1925. Startades i en annan byggnad faktiskt, nere vid Norrmalmsskolan. I ett trähus som inte längre finns kvar, det är rivet. Och jag tror att de rev det ganska snabbt efter att vi flyttade därifrån 1933. För det var då vi flyttade in hit. Och har successivt tagit över lokaler som har blivit lediga tills vi till slut har liksom tagit över hela huset. Och det har varit familjeägt sedan, jag vågar nog inte ens ge något årtal faktiskt på det. Men huset i sig är ju 100 år gammalt. Så det har varit som andra företag här i också. Jag är fjärde generation. Just det. Så det är ju min farfars farbror som har startat J.V. Lindgren. Jonas Willehard Lindgren heter han. Okay. Där har vårt namn. Vi heter Centrum J.V. Lindgren AB. Just det. Sen så har farfar och en annan man som heter Ragnar tog över efter dem. Och sen så har pappa och min farbror tagit vidare efter. Och nu så har jag gått in i bilden och liksom tagit över med min pappa. För farbror blev 65 och giltig pensionär. Pappa är på övertid nu. Men det tar väl ett tag innan man vill trappa ner. Man har ju det som en livsstil istället för ett yrke. Liksom. Första huset som vi var i, manufaktur var väl liksom största namnet man såg. Och sen så finns det en liten skylt om vilka vi var. Men själva namnet Centrum uppstod när vi flyttade hit in till Centrum. För det här var ju då nere vid Norrmalmsskolan då. Så att då hette vi inte Centrum i begynnelsen. Utan den kom hit. Det var liksom mer naturligt.
att vi döpte sig där. Så där har vi då J.W. Lindgren, Jonas Willehad, grundaren till det hela. Samma affär men lite sämre skick. Och här har vi då nuvarande hus. Och där vet jag faktiskt inte vilket år det är taget. Kanske står på baksidan. Jag vet att farfar var grym på att skriva årtal och gärna en liten berättelse bakom alla bilder. Så här var ju då ingången i hörnan. Till att börja med. Jag är jätteledsen för att den togs bort, för jag hade gärna velat ha den kvar så. Varför försvann den ingången? Jag tror att det har att göra med, för det var egentligen ett trapphus just där våran ingång är idag. Var ett trapphus upp till lägenheterna. Så när den togs bort då flyttades nog ingången dit. För som sagt, vi hade ju då den här delen. Det var som en kvadrat. Och sen så låg det möbelaffär, det låg klockaffär och så var det Porjus kraftverk eller något sånt här. Typ nuvarande Vattenfall, alltså den typen av verksamhet låg också här i anslutning. Och så att det har som hela tiden tagits an så fort en lokal är närliggande har varit ledig så har vi tagit över den. Eller Give gjorde det helt enkelt. Så det var väl därför som sagt som man flyttade ingången. Så där är min farfar. 1933. Interiörbilder. Det här inredningen finns kvar där nere. Vi har även kassadisken. Där. Här sitter vi nu och pratar. Så det är nedgången till damavdelningen är här. Så det är exakt här som vi sitter just nu. Det där är en man som heter Harry som är eller var dekoratör. Och jag måste kolla så att jag inte har fel, men han hängde sig i en lägenhet här uppe. Det var farfar som hittade honom, för han kom aldrig till jobbet. Så farfar blev tillsagd att gå upp och kolla liksom varför han dröjer, och då såg han det genom nyckelhålet. Lite sådär scary. I den här boken, det här är ett album som Give fick när han fyllde 50. Så då var det dekoratören som satte sig ner och liksom gjorde det här albumet till honom. Så det är väldigt vackert gjort. Så här har han lagt in personalen som var då i alla fall med namn och vilket årtal de jobbade i butiken. Så här är det väldigt mycket interiörbilder. Där är min farmor Ingmarie Lindgren. Ja. Både farmor och farfar är döda. Så annars hade ni haft världens bästa storyteller här, kan jag säga. Farfar, det var det bästa han visste. Bara berätta. Kan du berätta om det här huset så? Det här är ju en butik på bottenvåningen. Ja. Och sen är det lägenheter resten. Det är 10 lägenheter uppdelat på 1 år till och med. Jag tror det är 5 som störst. De är ju väldigt unika, alla lägenheter. Det finns ingen som är den andra lik. Det finns en källarvåning som är förrådsutrymmen, tvättstuga, små korridorer. Ja, det finns någon historia om de utrymmen också. Farfar bland annat, han fick bo i ett litet rum på typ, jag vet inte hur många kvadrat, det var typ en säng som fick plats där inne. I den lägenheten faktiskt som ni kommer att få gå in i sen, där har Hjalmar Lundbom hängt delvis. Och just köksdelen är utbyggd faktiskt. Så det var som bara ett litet, det fanns alltid såna här små kök där pigorna fick husa. Så att hälften av köket är egentligen ett förrådsutrymme som tillhörde
vindsdelen. Och vad den här butiken betyder för Kiruna. För den är ju jättekänd så sett. Ja, här. Vi har väl alltid, eller väl ska man säga, vi har alltid satsat på service och kvalitet. Det är våra främsta ledord. Och att vi har kännedom om det vi säljer, både på dam och herr. Och att du ska kunna komma in både som man och kvinna och klä dig från topp till tå. Det är det vi vill, liksom, det är det vi står för. Hålla god service och ändå liksom kunna ha det på en personlig nivå. Det behöver liksom inte vara något krusidulligt där, utan bara kunna samtala och få en relation med sina kunder. Och det tror jag har varit den största bidragande orsaken till att vi fortfarande finns kvar. Att vi har väldigt många återkommande kunder och generationsskiften framför allt. För man har ju följt med farfar när han skulle handla sin kostym och sen har man som bara traskat på därefter. Så det är väl så vi har jobbat. Och nu, som sagt, nu ska den här byggnaden, den ska rivas eller flyttas? Ja. Rivas? Nej, rivas tyvärr. Just det. Jag vet inte riktigt vad den är uppbyggd på, om det är betong eller tegel eller vad det är. Men det är i alla fall ett stenhus av något slag och det är svårt att flytta. Just det. Så det kommer att plats en ny centrumbutik? Ja, och den det är min ambition. Ja. Ja, nej, men om 5 år ungefär har den väl. Okej, det är så pass nära. Ja, det är det. Vi har inte fått något exakt årtal, men de säger till att börja med 2000, alltså egentligen 2019, men det vill inte vi. Så då säger vi 2020 och så säger LKAB 2021. Så att vi ser ju det liksom inte. Men ändå inom närtid? Ja, det är det. Och fort går det. Och placeringen blir i det nya centrumet? Ja. Eller är det redan färdigt när det gäller placeringen? Nej, ingenting är ju klart. Det är ju bara på diskussionsnivå och önskemål om vart man vill ligga och vilka krav man har för att kunna följa med och sådär. Så att vi har ju våran skylt på utsidan och den kräver ju en hörna till exempel. Så att vi måste ju säga vad vi behöver så att säga. Så att det är väl i det läget vi är nu. För skylten ska med? Den ska med. Ja. Ja, det finns inga diskussioner där inte. Nej, men jag vet inte heller vilket år den gjordes, men den är ju alltså framtagen för den fasaden och liksom, den är ju unik. Så att den måste med. Det är bra. Historia. Det är så mycket historia som möjligt vill vi få med oss. Efter den intressanta historien om Centrumhuset och dess ägare träffar vi delar av personalen som berättar om deras egna upplevelser i butiken och i lägenheten. Jag har upplevt vid ett par tillfällen så har någon ropat mitt namn. Och det känns ju inget märkligt med det, för man tror ju bara att det är en kund som ropar efter en, så man vänder sig om och svarar ja och sen är det ingen som vill något. Och det där har hänt kanske 3-4 gånger under de åren jag har jobbat här. Och är det att personer kommer in eller att du ser eller hör att någon kommer in och så säger ditt namn? Eller är det bakom dig? Eller? Ja, det kan vara var som helst. Det kan vara när jag arbetar med någonting här. Jag kan vika kläder eller hjälpa någon annan kund eller gå fram och tillbaka med någonting. Och så är det någon bara som ropar mitt namn. Klart och tydligt mitt namn. Och då stannar jag bara till och vänder mig om och men så är det ingen som vill något. Det kan ju vara andra kunder här också som man tror verkligen. Alltså det känns inget skumt eller konstigt med det, utan det är bara det att någon vill någonting. Men ingen vill något? Ingen vill något, nej. Det händer. Och sen har det ramlat kläder på udda sätt. Alltså kläder som ungefär så här, som ligger så här lite stadigt på ett bord. Har man kunnat hitta på golvet på morgonen. Och då är det inte som att det är högar med kläder så att det naturligt sett kunde ha trillat ner, utan det är som att det här det är som att det där, ja precis. Ja, att det är ingen anledning. Av ingen anledning, ja.
Upplever du något obehag någonstans i butiken? Att här känns det lite olustigt att vara själv? Nej, det gör jag inte. Det känns är bara aldrig som att det är obehagligt. någon här, men det känns okej. Att det är som att Ja, alltså, det har ju tagit flera år att förstå att det är något annat än vanligt folk. Nej. För det känns så naturligt bara att det är en kund som kommer, ja, som de som kommer in då. Att det kommer in 2 personer om man går och ska hjälpa dem och det finns bara en. Många gånger har jag blivit, alltså i början så blev jag ganska upprörd över det. Jag tänkte det är någon som har försökt ta sig in på kontoret i några oärliga syften. Så jag har varit in i alla skrymslen och letat efter den här andra personen som bara har försvunnit. Men jag hittar ju aldrig någon. Ja, alltså den här entrén, den har nog alla upplevt faktiskt som har jobbat här. Framförallt om man står där borta vid kassadisken och så kommer det in 2 personer. Man hälsar liksom och så går de in i butiken och så följer man efter och ska hjälpa dem. Och sen går bara en person upp i rök. Det är så obehagligt i efterhand, men inte när man väl är mitt i det. För de är så verkliga. Alltså, de ser ut som dig och mig. Liksom. Det är inte så där så att de har liksom backat tillbaka i tiden, att det kommer in en från 50-talet, utan up-to-date-spöken. och de kan inte ta vägen någonstans, utan de måste gå samma väg tillbaks. Och det händer väldigt ofta, senast idag. Men är det här den mest aktiva entrén tycker du? Där ja. man hör eller ser? Ja, precis. Här ser man dem komma in. Och det var ju som sagt, det var en trappuppgång rakt upp. Och jag har inte varken sett bilder eller någon. Jag vet inte hur det såg ut. Jag vet inte om det finns bilder på det heller, men det var en trappuppgång här i alla fall upp till lägenheterna tidigare. Den här trappen är ju, den har ju såna här metalllister fastskruvade. Och de låter väldigt speciellt när man går i dem. Och det ljudet alltså är återkommande. Jag kan inte säga hur ofta, men väldigt ofta. När vi står kanske där borta och pratar eller någonting, så bara hör man någon gå och sen så försvinner de liksom upp för trappen. Men då ser man dem inte, utan man bara hör att någon går i trappen. Och det är så svårt att liksom, det kan som inte knaka till. Utan det är verkligen specifikt. Man hör att det är trappljudet. Precis i början när jag började jobba här, jag har jobbat i 11 år, har jag väl varit här nu. Jag har ju varit här sedan jag var liten, men när jag började jobba så väntade jag på skjuts när vi hade stängt. Så vi hade ju stängt alla dörrar och släckt ner hela butiken, så det var ju kolsvart, det var ju typ i november eller något. Så då är det ju verkligen becksvart. Så jag satt där inne i fikarummet själv och väntade på skjuts. Klockan började närma sig 7 och så hör jag bara hur någon från kontorsdelen springer från kostymavdelningen och förbi här och så bara tar såna här kliv och så fortsätter springa neråt i butiken. Och det var så här, okej, men alltså antingen så sitter jag kvar här eller så bara går jag ut och väntar och så får det vara. Det var ingen här. Alltså jag såg inte någon. Jag hörde bara hur den här personen, och det lät som en man. Jag vet inte, men det kände på stegen och liksom tyngden av en person så fick jag känslan av en man. Och det är en av få gånger som jag har känt obehag faktiskt. Man hör väldigt ofta folk som är här. Jo, för någon vecka sedan, i början på sommaren, då stod vi där nere där vi satt vid soffan. Och Stig som är här och hjälper oss ibland, han brukar vara och diska inne i köket. Han brukar ta ledigt på onsdagar. Det här var en onsdag. Det var bara jag och Birgitta och jag tror Evelina var här. Vi stod här nere och pratade, det var bara vi i butiken. Och sen helt plötsligt så bara började någon gå lös och diska där inne. Det fanns ingen här då. Och det var exakt det där skrammeljudet som när man står och staplar upp i diskstället. Och det är också ett speciellt ljud just där för att det är så litet och sådär. Alltså det var också någonting som vi alla reagerade på. Att men gud, är Stig här? Men han var ja, det fanns ingen. Jag gick direkt dit och bara,
vadå? Han liksom kom utan att säga någonting. Men nej, ingenting var rört. Men det var exakt liksom ljudet av när han står och diskar. Jag upplever inga obehagskänslor utav aktiviteterna här. Det är mer när man börjar komma ner i källan och man känner sig mer jagad av någonting när man ska gå upp för trappen. Och det är liksom där nere i. Dit kan ni också få gå om ni vill. Och den här tycker du är den mest aktiva? Alltså här är det som att någon liksom, om jag sitter i soffan där vid divanen, alltså helt själv. Och först kan det var en kväll och satt jag där vid och detta var på kvällen, alltså sent på kvällen. Då är det som att, för man hör ju när entrédörren öppnas, eller när den stängs, när den slås igen. Då hör jag hur någon alltså springer som att de blir jagade, alltså upp för trappen. Och sen är det bara ett hårt stamp precis utanför och så stannar de. Och jag sitter och väntar, jag sitter med mobilen och jag tänker, ja men någon kommer ju in snart. Men det var ingen som kom ju. Och vet jag börjar så här och så tittar jag. Och lamporna var ju släckta och sånt, annars är det så här rörelsedetektor typ, så att det ska ju tändas. Men ingenting var tänt och då var jag livrädd. Men annars är det ju som att någon går liksom här vid. Det är som att jag blockerar någonting liksom här vid. För de går och sen kan det vara tyst och sen är det som att de fortsätter alltså bortåt. Och sen kan det bara bli helt tyst. Har du sett någon gång alltså någon skepnad skugga? Det är ljud? Det är ljud. Just det. Det är bara ljud. Och sen så min kompis var här uppe för 2 veckor sedan. Och hon vågar inte ens vara här uppe själv, inte ens på dagarna. För att där höll ju på inne på toaletten och alltså då var det jättemycket. Då var det dörren höll på så här. Och Jaha, okej. Att den öppnade så. jo. Och så kunde den stängas igen och lampan tändes och släcktes. Och sen är det i köket. Ibland kan det också vara att de håller på i skåpsluckorna och kan öppnas och sen kan det vara öppet en sån bit liksom. Ja, alltså just i detta rummet, jag bor ju inte här annars, men när jag flyttade hit så sov jag i detta rummet. Och då är det som att någon ska in hit. För att den är ju svår att öppna, så man måste ju vrida om den. Och den öppnas ju. Jaha, och du när du... Ja, när jag är här. Och sen bara stängs den igen så här. Och likadant här inne. Här ser ut som bara den. Men här vid denna lampknappen, det räcker inte vara så, utan man måste liksom smälla till den. Och den kan också tändas ibland. Bara så där liksom. Och det spelar ingen roll vilken tid på dygnet det är, utan det händer liksom. Det kan hända nu, det kan hända liksom mitt i natten och hela tiden. Mm-hmm. Och den här måste man ändå som vrida om. Jo. För att, men den går upp. Ja, du ser, man måste till och med trycka igen den liksom. Men den går upp liksom. Och många av mina kompisar som har varit här, de känner jag av jättemycket här inne. Och att gardinerna, när de är nere, så är det som att någon går in eller går ut härifrån. att De öppnar, alltså det är, ja, inte så här jättemycket, men lite liksom. Ja, jag bodde ju där i lägenheten när flyttade vi därifrån. Jag tror vi flyttade cirkus 2007, någonstans där 2008. Tillsammans med min man. Han har en dotter som då var i 11-årsåldern ungefär. Så när vi satt och åt middag jag funderar på hur Evelina har det nu. Jo, men hon har nog också ett matbord i liksom stora matrummet så att säga. I köket hade vi så bara ett barbord i. Då stod Daniel och diskade. Och så hade vi matbordet mitt i det rummet. Och jag satt med ryggen vänd mot nuvarande sovrummet. Och Felicia satt på kortsidan på bordet. Och så hade hon en hästsvans då. Och så bara, pappa sluta dra mig i håret. Han bara, va?
Men sluta dra mig i håret. Vadå, jag drar inte i håret. Det var alltså 3 meter emellan han och Felicia och jag satt här. Det var ingen annan mer i lägenheten. Och det var verkligen så hon kände hur huvudet drogs bak så här på henne. Och både jag och Daniel fick så här kalla kårar. Nästan varje gång man stod och diskade så såg man en person som liksom kikade fram så här runt den lilla kortväggen. Från hallen? Eller? Från hallen. Så att du stod liksom och diskade och så har du en liten kortvägg där. Och då såg man, jag upplevde det vara en man. Min mans lilla syster har också bott där tillsammans med sin kille, men hon var ensam. Han var bortrest någonstans. Och då hade de sängen i innersta rummet, de rosa tapeterna. Det hade vi också. Men när hon låg och sov, då kände hon någon som la munnen över hennes tår. Inspirerade av Johanna och personalens upplevelser var vi nu redo att påbörja vårt EMF-svep av butiken och av lägenheten. Då startar vi vårt EMF-svep här nere i butiken. Vi börjar här på damavdelningen. Vi går in här första. Ja. Shit, vilken korridor. Ja. Lysrör. Har du det? Ett utslag här. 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 Om det är någonting under här. Hela. Har vi koll på det där? Här är ju en... Nej, Borta? nu är det borta. Nej. Det... Kommer och går det där. Ser du? Ja. Där. Ja, vi får kolla på den där. Här också. Det är golvet. Efter golvet där. Hela vägen här. Hela vägen. Så det är starkt här. Går de ihop med takten på? Varför är det bara ena? Nej, Ja. Du har ett stråk här, så bara kolla hur långt det är. Hela här har du ett starkt stråk här. Ja. Ser du? Jag undrar de där lamporna där uppe. Gå mot dem. Samma Ja. dem. Här har vi ju enormt mycket EMF-värden som sticker i höjden här. Hela stråket här. Så här mycket EMF kan vi säga. Mm. Så här mycket EMF. Alltså världen har vi inte varit med om i så här långa delar. Vi brukar ha periodvis kanske, men det här är ett helt enda långt stråk i den här korridoren här. Vi måste fortsätta hela vägen. Ja. Men jag tror det alla lamporna måste det vara. Det här är ett helt...
Det är hela. Alla lamporna här. Jag provar att släcka ner. Jag kör till hela butiken här. Så vi provar att släcka ner här avdelningen här så ska vi mäta ännu en gång då. Nu är det helt becksvart för mig här inne, men som ni ser nu i alla fall så är värdena borta. Vi fortsätter ner i källaren för EMF-svepet här. Nu är vi ju under. De höga EMF-värdena som vi fick berodde på ljuskällorna i butiken, så dessa var av naturlig orsak. EMF-svepet i butiken var nu klart och vi gick upp till lägenheten för att fortsätta våra mätningar där. I den här korridoren, hyresgästen här borta har hört att någon som springer med riktigt tunga steg upp för trapporna snabbt här. Och det är ju i den här hallen också som man hör att någon kommer in och att man som går här eller springer rakt in i lägenheten. Hon berättar. Och man har också berättat här att här har någon tittat fram när man står och diskar här alldeles, så det känns som att någon tittar precis mot den. Så det är ett ganska aktivt stråk, så vi ska se här om vi får några träffar. Precis. De försvann i och för sig. Där. Där. Var de mot köket? Nej. Här. Nu kommer det och går. Nu är det här. Vi kan följa det. Här bakom. Bakom väggen, vi kan kolla där. In mot sovrummet och här också ett litet stråk. Och här också. Det här är ganska intressant, för här berättar ju hyresgästen om att det är någon som kommer in, springer och stannar här. Och här har vi också med EMF-träffarna. Det är lite intressant att det är i samma stråk så att säga här. Mörkret fortsätter här. Och här inne i det här rosa rummet här har de upplevt mest obehag. Bland annat så har den där dörren öppnat och stängt sig. Lampan där inne brukar tända sig. Så vi kör ett EMF här också, får vi se. I hela rummet här. Jag ska också stänga igen den här dörren. Jag hör ju att jag måste... Nu är den stängd. Och lampan var släckt. Lampan är släckt. Jag ska se om jag går tillbaka. Här är väggen. Det här är ju ingenting. Men på andra sidan här. Så har vi träffar.
Om vi summerar ihop EMF-svepet av den här lägenheten som ligger ovanför butiken, alltså högst upp i det här huset, så har vi värden som också kommer och går här. Lite märkligt i och för sig när vi tog mot den här väggen där borta så hade vi först ganska höga pikar, men när vi gick runt så hade vi ingenting. Och när vi kom tillbaka nu så fanns inte heller de här EMF-träffarna kvar, så det var lite speciellt. Men som sagt, det verkar som att det är höga EMF-värden i huset i allmänhet. EMF-mätningarna var nu klara och vi förstod tidigt att vi inte kunde förlita oss på att använda EMF-utrustningen denna utredning på grund av de naturliga EMF-värdena som fanns i byggnaden. Det var nu dags att rigga både butiken och lägenheten med delar av vår utrustning. Efter att riggningen var klar delade teamet upp sig för att täcka både butiken och lägenheten. Niklas och Sofia startar i butiken och Tony och Linda i lägenheten. Jag och Sofia ska köra en grocery nere i källaren. Vi ska gå runt där nere. Medan Tony och Linda har gått upp till lägenheten. Ska vi se. Och vi får någon kontakt här. Vem är det som är här med oss? Är du kvar här nere någonstans? Jag vet inte riktigt vad du sa. Kan du säga ditt namn så vi vet vem du är? Är du här inne? Vänta. Kollidera. Är det vem vi pratar med? Kolliderade fortsatte. Blev du påkörd här utanför? Vilket årtal var det? Avled du här utanför? Fortfarande kämpar. Det är nog bättre att gå över till andra sidan. Om du går över till den andra sidan så kommer du få frid. Vi toppar. Nu kan du gå. Vem är det som är här? Närmaste vän. Närmaste vän. Kan du komma och hjälpa oss när vi står här? Skulle vi vilja veta expeditens namn? Är det en präst som är här? Finns det någon här på
damavdelningen som vi pratade om. Jag har hört att du har sagt personalens namn. Har du sagt det här borta? Då har vi kört klart gåsvidden här. Vi var nere i källaren och vi var vid herravdelning och damavdelning. Men det har varit väldigt dåligt med kontakt. Vi får väl se om vi kanske får till det med spiritboxen sen som jag och Tony ska köra. Ljud inifrån köket, precis. Jag har inte ens börjat Ghost Radio med. Tack. Vad är det? Kom ut från köket hit. Så vi får se dig. Hör dig andas där inne. Ja, hörde du? Då hörde du samma som mig. Vad är det? Kontakt med sån här. Tony och Linda här uppe i lägenheten. Vi kör en Ghost Radio-session. Jag hör lite konstiga ljud från köket, ungefär som andningar. Bra om den personen som är där, den där anden eller den energin som är där, att den kommer och pratar med oss här. Jag tror att det här har satt mig i drömmen. Alltså, Vad är det här var? jag tror det. Jag har inte fått det så viskade. Känner du det? Känns som en kallt som sveter förbi här nu. Det är någon som är här med oss. Det finns en person som har tagit livet av sig i det här huset. Kan du komma hit? Ljud i köket. Armarna upp. Bilder. Ja, vi har sett det på bilderna där nere. Är det Harry som är här? Du vet ditt namn också. Du vet att du tog ditt liv. Han hittade dig i en av de här lägenheterna här. Du berättar varför du valde att ta ditt liv här. Jag är inte död. Du får jättegärna prata med mig. Vet du om att det är du som är död? Var är du någonstans? Hej, jag heter Linda. Vem är du? Här i rummet bakom oss, det här lilla rosa rummet. Vi går in här också. Vi tar med gasregeln. Vi går in här. Fy, vad äckligt. Nu kommer vi in här. Vad är det här du är? Gå fram och prata med Ghost Radio där. Linda sitter där. Gå och prata med henne. Prova dra henne i håret. Som du har gjort med en annan flicka här inne tidigare. Kan du dra i hennes hästsvans där så vi ser att den går bakåt. Pilla henne i håret där.
Skulle du kunna öppna dörren för oss? Jag vet att jag tjatar på dig, men kan du göra det? Skulle du kunna öppna dörren en gång? Han misslyckades. Han misslyckats. Du följer med oss när vi går här. Nu komma ut därifrån. Rör draperiet nu. Kom ut från det där rummet. För mycket. Du väger ingenting. Tog en bild där inne. Väger ingenting. Tog en bild där inne. Väger ingenting. Tog en bild där inne. Men fy vadå? Bra. Från vad? Tack. Kom ut nu därifrån. Det är något som fotar dig där inne, för du kan komma ut därifrån. Kom mot oss. Säg vad du vill nu. Herregud. Tack. Dra upp de där, eller spring bara förbi dem snabbt. Flytta på dem lite bara, eller kan vi få se din ansiktsform bakom draperiet där. Ställ dig bara bakom, du behöver inte ens komma ut. Ställ dig bakom så ser jag dig. Kom ut därifrån, det tas bilder på dig där inne. Kan du komma ut därifrån? Stråle, ja det är en ljusstråle där inne som tar bilder på dig. Det är som en blixt. Kom ut därifrån nu. Öppna dörren där inne eller rör det här draperiet. Misshandlade. Är det någon händelse du berättar om nu? Säg ditt namn till oss. Mitt hem. Är det ditt hem? Vill du säga något till de som bor här? Okej. Stanna här. Efter intressanta Ghost Radio-sessioner går Tony och Linda ner till butiken och kör en spiritbox-session. Jag och Linda ska köra en spiritbox-session här i butiken. Så vi kommer gå runt hela ytan här. Får vi se om vi får någon svar på vilka som är här. Är det någon som är här med oss nu? Vad heter du? Kan du säga ditt namn en gång till? Och där. Ja. Ska vi gå hit då tycker du? Aj! Ja, tack. Kan du säga vad du heter? Kan du kasta ner något klädesplagg här när vi står här? Kan du sparka ner bollen framför oss här? Kan någon hjälpa mig med att hitta en bra skjorta här inne?
luktar någonting här. Ja. Vad luktar det? Vad är det? Vad luktar det? Jag vet inte. Usch, läskigt. Säg ditt namn till oss en gång. Du kan ställa dig bakom mig också om du vill. Bakom mig och Linda här. Så vi kan se dig. Sista chansen att kunna säga någonting till oss. Så att, säg ditt namn högt en gång. Kan man hjälpa mig här? Då avslutar vi den här sessionen. Spiritbox-sessionen var intressant i butiken. Vi grupperade om oss och gick upp till lägenheten för att fortsätta utredningen. Då är vi uppe i lägenheten och vi placerar ut en REM-pod i det här stråket där de har känt av mycket aktivitet. Vi kommer också köra en spiritbox. Det blir vår första session här. Det är där. Så om det är någon som är i det här stråket och nära den här antennen så kommer vi se det. Är det någon som vi har med oss här? Kan du säga ditt namn? Ja, tack. Vem är du? Anton. En gång till, Anton. Kan du säga ditt för- och efternamn till oss? Har du jobbat i det här huset? Är det du som har stört de hyresgäster som har bott här? Ford mot dig. Ford. Ja, den kom från bord och stack till dig. Tack. Lite rysningar på henne här. Vad är det för något? Jag vet inte. Mörkigt. Du är i spiritboxen. Är det? Tack. Det är ganska mycket rys i hallen här när man står. Det är ju det vi inte hört innan, att det är någon som spelar nästan. Hör du? Var det du som gjorde de ljuden? Tack för det i så fall. Vet du om att du är död? Nu är det kallt på min vänstra sida. Men jag känner kylan där hit. Det blåser hit. Det drar här på min... Och det är bra med gåshud där. Tack! Tack för att du försöker kommunicera med oss. Kan du gå förbi den här lampan och golvet också så... Jag känner en pustar på mig. Va? Jag känner vindpust. Ja, jag känner det blåser ända hit. Jag känner en kall vindpust på mig precis. Oh shit! Kolla, alltså mina armar alltså. Det här var någon som blåste i ansiktet. Men jag känner det blåste kylen ända hit. Det kom en jättekraftig pust. Alltså, och de blåste på mig. Ja. Alltså det är kallt här. Kan du knacka mig på axeln eller rör mig på något sätt? Säg ditt namn en gång. Vi avbryter den här sektionen och så kör vi en Ghost Radio. Stanna kvar här inne.
Shit, det bara... Det känns som att någon blåste på mig. Jag har aldrig känt det innan. Någon som... Men jag kände vinddragen. Ska vi skifta? Ställ dig du här så kör du en Ghost Radio. Jag ska ta och köra en Ghost Radio här nu där Tony körde Spiritboxen. Vi hörde lite klingljud och sånt på den. Vi tyckte ut igenom ett namn som inte var Anton. Jag fick en orb också. En liten ljusboll som gick mot Tony. Och i samma veva där så blev det lite aktivitet på Spiritboxen. Så jag ska ta och köra nu en Ghost Radio för att se om vi får igenom någonting. Om Anton vill prata med oss om det var han. Nu jag tyckte vi hörde kvinnor också. Så vi får se. Jag ska stå här precis i det stråket där man har hört att någon springer. Så jag ska försöka få REM-podden också aktiveras. Det vore jättetrevligt. Har vi närvaro här? Vem har vi med oss här just nu? Så en insnöade. Lät som det. Det lät som insnöade. Blev ni insnöade här? Eller blev du insnöad? Blev du arg? Det förstår jag. Är det något mer du vill säga till oss? Folk har ju sett dig här. Vill du vara i fred? Så stack han. I fred. I fred. Ska vi byta in? Ja. Nu är det. Ja. Svider i min nacke. Satan. Det är som någon bit i mig. Så om det blir märke av det där. Jag sitter och rör det. Det var som... Hör inte, men visa ungefär var det så. Där uppe. Om det är du som gör det så tack. Det irade till sådär. Jag har inte blivit stungen av en geting, men det var så riktigt starkt. Jag bad ju dem röra mig så det kan ju vara någonting. Vi kommer byta, vi ska bli in i rummet här bredvid där. Garderobsdörren också. Låter vi REM-podden vara. Innan vi går in här, jag ska bara kolla här. Många har ju känt obehag i det rummet vi ska gå in till. Nu hänger det gardiner precis här i dörröppningen. Skulle du kunna flytta på dem och komma ut till oss? Kom in med den där. Jag ställer mig här vid draperiet. Förrådda. Har Yamalongo varit här? Kom en kall vind, de flyttades inte eller? Såg du någonting? Nej, jag såg inte. Men jag fick också rys här, så det var som att det kom kyla igen. Högljudd. Menar du att vi lever om? Vi vill bara kommunicera med dig. Kan du komma och prata med oss? Kom igenom det här draperiet till mig här och prata med mig. Knuffar åt sidan bara. Vad ljud är inifrån? Vad är det? Ska vi in då? Vad ett fnysljud? Vi går in då. Var det du som gjorde det? Nej, det var jag. Det var det jag. Ja. Det var det jag hörde där inifrån. Gå in. Gå in då. Ja, där, vänta.
Ingen kom. Ingen kom. Nu kommer jag in till dig. Är du här inne? Kan du öppna dörren för oss framför här? Jag står så här istället. Jag får gå bakom dig. Under natten. Så öppnar du dörren. Tack. Vi kommer lämna en kamera här. Vi ska nog gå ut härifrån så ska den få dokumentera. Vi står precis utanför. Så när du själv känner under natten att du vill öppna dörren så öppna dörren. Det kan vara så där kanske, så är det stängt. Den är stängd där va? Nu ser vi det, att det är helt stängt där. Vänta, jag ska flytta. Kallt. Kallt. Om vi känner att det är kallt. Om du är där inne så får du gärna daska till draperierna. Vi kommer vara här ett tag och vi vill få lite svar. Och vill du svara oss så är du jättesnäll. Fota där inne. Gjorde den det? Japp. Fota där inne. Gjorde den det? Japp. Fota där inne. Gjorde den det? Japp. Ska vi kolla de bilderna sen? Någonting fotar den precis. Vi provar också en Ecobox uppe i lägenheten. Är det någon som vi har med oss här? Vad heter du? Kan du säga ditt namn högt? Är det en kvinna eller man? Är det en man som är här? Har du bott i den här lägenheten? Ja. Har du jobbat i det här huset? Vi bryter första sessionen där. Vi kör ytterligare en Ecobox. Någon som vill prata med oss? Har vi Harry med oss? Är det du som brukar gå här i lägenheten? Springa fram hit i rummet? Varför gör du det? Har du dragit någon i håret här? Det är sista chansen för dig att kunna kommunicera med oss här uppe. Gör det nu i så fall. Då bryter vi den här sektionen. Efter intressanta sessioner omgrupperar vi oss. Niklas stannar kvar i lägenheten och Sofia kommer upp. Tony går ner till Linda som är vid övervakningscentralen. Niklas och Sofia genomför en sista Ghost Radio-session i lägenheten för denna utredning. Öppna den där dörren. Nu fick vi närvaro på Ghost Radio. Ska vi börja det? Kände du Hjalmar Lundbom? Flera samtal. Nu så. Ja, när tar du? Du kanske hade flera samtal med Hjalmar Lundbom. Men vad gör du här? Pratar. Vi går in där. Där var det. Ja. Är det någonting du vill säga oss?
Försök. Försök öppna dörren åt oss. Använd all din energi du har. Kan du knacka på den dörren då? Den då. Är det något mer du vill säga till oss? Nu har du din chans. Då tackar vi för oss. Hej då. Det var tid att genomföra den sista Ghost Radio-sessionen för denna utredningen i butiken. Linda och Sofia fick äran att avsluta natten. Då ska jag och Linda köra en Ghost Radio-session här i butiken. Så vi börjar vandra lite så vi hoppas att vi får kontakt med någon. Hej, jag heter Sofia och det här är Linda. Om det finns någon här så får du jättegärna komma fram och prata med oss. Kanske vara här och ser änglar. Vilka rysningar. Ser du änglar just nu? Fortsätta gå lite. Står det vad han säger? Står. Det står. Nu försvann signalen. Vi fortsätter gå lite här. Det är mörkt här. Ja. Det ska jag så här. Ska de få se hur mörkt jag hörde. Finns det någon här som vill prata med oss, med mig och Linda? Nu går vi lite längre in, även om det är jävligt läskigt. Ursäkta mitt språk. Speglar. Det inte ser mig. Nej. Vi ser inte, nej, de kanske inte ser dig när du är här, men de hör dig när de arbetar. Ta på mig luren. Det här var jävligt läskigt. Det är inte så obehag, men det Får man inte se någonting. är lite rysigt. Det verkar, när jag börjar prata om de som jobbar här, så verkar det komma här för direkt. Birgitta och Johanna. Graven. Vad sa hon? Men Det där, se honom där. vadå? De där, se honom där. Det är ju en hel mening. Det försvann här. Jag kom tillbaka. Butiken var inte riktigt klar med oss än. För när Niklas och Sofia gick upp för att hämta utrustningen från lägenheten hände detta. Vi satt precis jag in här vid övervakningscentralen så hörde vi trodde att det var Niklas och Sofia som kom. Men ingen som kom. Det hördes precis som att de kom. Precis samma ljud som när det kommer någon. Men de vred om nycklar och gick in. Gå in och kolla då. Eller? Ouch. Nej, det är ingen där. Kan du gå förbi entrén här? Eller någon av entréerna så hör vi dig.
Hjälp till där nere. Tack. Gå förbi där. Gå förbi någon av de 3 dörrarna. Det var lite creepy. Jag vet inte om det inbillar mig, men det var som att jag såg något här till höger om mig i ögonvrån. Nej, men alltså då och så tittade jag dit och sen tittade jag på dig och då var det, du vet, i fokus. Kanske som att jag fokuserar på något, jag vet inte. Som kom här precis. Jo. Jag tycker det känns kallare här inne. Det är bra. Är du här uppe med oss nu? Kan du göra ett ljud så vi vet vad du är då? Kasta ner någonting från hyllan här. Du behöver inte vara rädd för oss och vi är inte rädd för dig heller, utan vi bara vet ifall du är här. Så det vore jättebra om du skulle kunna bara göra ett ljud, högt ljud, eller kasta ner någonting från hyllorna här. Nu kommer de. Nu kommer de. Ska höra om det är samma ljud jag hörde innan. Nu hör man att de är på väg ner. Ja, men det hörde ju inte vi. Vi hörde ju bara att någon kom in. Vi hörde att någon kom in bara. Låste upp. Ska jag höra nu? Alltså. Så. Sen när vi satt i centrala, trodde vi att ni kom. Nyckeln vet om och så bara, alltså nu kommer de här. Så det precis som att det var någon här. Jag satt ju där och tänkte, fan, de kommer ju inte. Gick ju uppe. Jävligt märkligt. Precis att någon gick i dörrarna. Och vred om, alltså låste upp. Ännu en lyckad utredning var nu till ända. Och så många gånger förr fick vi intressanta namn och konversationer som vi hoppas att butikens ägare kan förstå och kanske pussla ihop. För vem var det som viskade sitt namn Tommy i källaren i kamerans mikrofon? Och vilka var Maj-Britt, Bengt, Anton, Liss och en man med för- och efternamn Lennart Evald? Var det de som flera gånger under kvällen och natten ville att vi skulle se dem? Och kan det vara samma energier som blåste Tony i ansiktet i lägenheten? I lägenheten och framförallt i det rosa rummet kände vi alla av en närvaro som försökte kommunicera och till och med försöka visa sig. Detta fick vi uppleva när vi stod framför draperiet då vår rörelsekamera fotar något som rör sig på insidan men inte fastnar på bild. Detta är något som vi aldrig tidigare lyckats dokumentera. Summerar vi ihop denna utredning så fick vi med oss många namn, intressanta historier om olika livsöden och kanske en hint om vad som komma skall. För som många vet kommer denna historiska byggnad att rivas då staden flyttas. Så den stora frågan är om de som idag hemsöker huset begravs när huset rivs eller om andarna följer med till dess nya plats. För gamla energier har en tendens att vilja leva vidare och då kan inte ens en stadsflytt hindra dem från att följa med.